Hej allesammans, mitt namn är Karel Petersson. Ja, och idag tänkte jag att vi, ja, att vi skulle bygga lite Lego. Jag tänker att, ja, om ni vill så kan ni gärna få likea videon. Och ja, skriva i kommentarerna, prenumerera om ni inte redan har gjort det. Hur som helst skulle Eva aldrig ta med att kyssas, ja, på sin lista. Aldrig. Ja, ni kan väl göra det ni vill. Om jag ändå kunde. Och tipsa gärna era kompisar. Adam gör en tidsresa i huvudet. Han åker baklänges. Till en annan tid. Och en annan plats. Det känns som igår. Och som för 1000 år sedan. Han är tillbaka med Abdi. När han värmer upp inför den där friidrottstävlingen. Som Adam aldrig borde ha kommit till. Och alltihop är Abdis idé. Fast okej. Okay, Adam har också tänkt tanken. Ungefär 2 miljoner gånger. Det är ju du och Molly. Eller hur? Abdi tittar plirigt på Adam. På det sättet. Och drar igång. Det som aldrig borde ha fått. Bra, säger Adam. Vad snackar du om? Mycket väl. Det som Abdi inte ens hört vad Adam sagt. Nu ska ju det flytta, tjatar. Vad har du att förlora? Alltså, du kommer att ångra ihjäl dig om du inte gör det. Hon sitter där, helt själv ju. Det är nu du har chansen.